Idag ska vi prata om den stora bilden, storpolitik, världshandel och klimatfrågor som landar i priser på sojabönor, olja, kakao, kaffe och spannmål med mera. Varmt välkomna till EFN Råvaror med mig Anna Stjernqvist och Gabriel Mellqvist i studion. Vi ska alltså prata om USA och Kina igen, för nu har man i alla fall fått lite mer detaljer om vad man har kommit fram till där emellan. Roligt att du nämner spannmål. Så verkar vara en vinnare på terminsmarknaden just nu. Kina-avtalet kommer att kretsa mycket om sojabönor, apropå råvaror, och förstås sällsynta jordartsmetaller. De har vi pratat mycket om. Kul att notera på marknaden också att sojabönor faktiskt ser ut att vara förra veckans vinnare på råvarusidan. Mycket intressant, men man verkar inte vara helt ense om vad man har kommit överens om. Eller USA och Kina verkar ha lite olika bild av det hela. Det känns som ett återkommande tema tycker jag när Donald Trump förhandlar. Så var det också efter uppgörelsen med EU att man efteråt har olika syn på vad som har kommit överens och vad man kommit överens om, och en lång process av detaljregleringar och finlir. Så sista ordet är nog inte sagt riktigt än. Nej, vi ska ta och bjuda in Allan von Meren på Danske Bank för att kommentera det här avtalet. Varmt välkommen Allan. Vad säger du, hur överens är man egentligen här? Vad är det man har kommit överens om än så länge? Jamen, man har dybest set rykket 2 skridt frem igen. Man havde en eskalering, hvor handelskrigen den eskalerede. Trump troede med 100% told. Kina troede med at rulle de her masse eksportkontroller ud på sjældne jordarter. Og det er ligesom det, man har fundet ud af. Okay, jamen det dropper vi igen. Så Kina, de udskyder de her restriktioner eller potentielle restriktioner, og Trump han har til gengæld sagt, at han ikke sætter tolden op, men Kina har fået en toldreduktion i stedet for på 10%, og så har Kina også sagt, at de vil købe sojabønner fra USA, så stor eksport nu af sojabønner fra USA til Kina igen. Intressant det här med sojabönor tycker jag. Inte helt självklart kanske för alla svenska tittare att sojabönor är en sån viktig komponent i det här handelspolitiska spelet. Har du några tankar kring det? Jamen, det er sådan, at Kina er det største eksportland for USA, når det kommer til sojabønner, og der er en række vigtige vælgere i det her segment for Trump blandt landbruget og ikke mindst eksport af sojabønner. Og normalt så er det sådan, den her eksport, den foregår typisk i 4. kvartal, fordi det er efter, man har høstet alle de her sojabønner. Og der venter man altså på, at Kina de begynder at købe de her sojabønner igen. Derfor er et af de våben, som Kina har brugt i handelskrigen, det er simpelthen at stoppe med at købe de her sojabønner. Så det er så det, det der gjorde måske, at Trump han havde lidt travlt med at få lavet den her aftale, sådan så de her bønder kunne komme i gang med at sælge alle de her sojabønner, som bliver liggende på lager lige nu. Och vad står på spel för respektive sida då? Vad tror du att man behöver liksom väga in för at komme framåt her? Jamen, det er et godt spørgsmål. Altså, på mange måder, så man kan sige, Trump han har jo faret hårdt frem mod Kina, sat tolden hurtigt op. Men så er Kina slået tilbage igen, og måske mere end Trump havde troet. Kina, tror jeg, har en større smertetærskel. Det kan bedre tåle, kan man sige, den der handelskrig, end Trump kan. Så det noget tyder på, at Trump han ligesom har fundet ud af, okay, det kommer til at ramme mine vælgere, hvis Kina de virkelig svarer så hårdt igen, som de gør. Og derfor så ser vi hele tiden, at tingene eskalerer, men så falder det til ro igen, fordi at der ikke rigtig... Trump han kan ikke tåle at tage den her smerte i handelskrigen, og Kina på den anden side, jamen de har også en økonomi, som har det lidt svært mange steder, og derfor så har de lidt holdt hinanden i skak her, og derfor så ser vi nu, at tingene egentlig stabiliserer sig igen. Kinas ekonomi är skör, men man har ju, du nämnde sällsynta jordartsmetaller tidigare. Sojabönorna är intressant för det slår på kärnväljaren, på bonden i centrala USA. Men det här med sällsynta jordartsmetaller, att det verkar vara ett sånt starkt kort. Hur går dina tankar kring det?
Jamen, det er et rigtig stærkt kort, fordi de her sjældne metaller, jamen, de skal bruges i stort set alle højteknologiske produkter i dag, også inden for forsvaret, missiler. Jamen, der har man også brug for de her sjældne metaller. Så det er et rigtig stærkt kort, Kina har, for de sidder på omkring 90%, når det kommer til processen omkring at gøre de her sjældne jordarter til magneter, og også på selve udvindingen, der sidder de ret tungt på det. Til gengæld kan man sige, at USA de har noget, som Kina skal bruge primært på mikrochip-siden, hvor der jo altså er visse sanktioner på Kina der. Så man kan sige, at begge lande de har noget, som de andre skal bruge. De kunne sådan set ødelægge hinandens økonomier, hvis de virkelig satte stopper for de her eksport. Men det betyder omvendt også, at de holder hinanden i skak, og at de her sanktioner de ligesom bliver holdt i ro indtil videre. Avslutande, Allan, vad kommer du följa i den här frågan? Jamen, vi kommer til at holde øje med, der kommer et møde i april måned, hvor Trump han skal til Kina, så jeg tror, der kommer lidt ro på den næste tid, fordi vi gerne kunne lave nogle gode aftaler i Kina, men vi vil formentlig se igen på et tidspunkt, at så er de ikke helt enige om, hvad de er blevet enige om, og så kan tingene eskalere igen. Men jeg synes indtil nu, der har vi ligesom kunne se, at hver gang det eskalerer, jamen så falder tingene til ro igen efter kort tid. Stort tack för att du var med och kommenterade. Tack. Ja, det är verkligen en följetong det här. Följetong, men en intressant poäng som Allan gör är ju att de är så beroende av varandra så att det finns en naturlig stoppmekanism i hur mycket de kan bråka. Också intressant för mig att lära mig att jordartsmetaller alltså heter källemetaller på danska. Verkligen. Jag funderar också på hur det här kommer kunna påverka råvarumarknaden, priser på olika håll. Det var någonting som jag pratade om med John Baffs på Världsbanken som ju nyligen släppt en råvarurapport. Han säger att det kan ge kortsiktiga prisstörningar på olika håll i olika råvaror då, som till exempel sojabönor. Men att det här jämnar ut sig med tid. Historiskt sett så brukar det ta 6-8 månader i en riktlinje för att man väger upp och hittar nya vägar helt enkelt. Kort sagt, kortvariga tullar ger kortsiktiga konsekvenser. Men om handelstullarna och konflikten blir långvarig kan även konsekvenserna bli märkbara. If the issue persists in the long term, then that does have an effect in the prices, overall prices, an upward effect on the prices. That makes sense because then it becomes kind of more costly to ship things around over long distances. But again, that's an effect that it's not huge in terms of, it does have huge implications in terms of global development markets. Inga stora effekter globalt alltså, men ändå en viss effekt om konflikten håller i sig. Frågan är väl om det gör det. Frågan är om man förhandlar om avtal hela tiden, vilket ju känslan är att Trump kan ändra sig. Jag förstår att råvarumarknaden hittar nya kunder, man kan leta efter råvaror eller köpare i nya länder och lägga om handelsrutter. Men om det blir ett repetitivt mönster att man alltid måste riva upp allting man har klurat ut och hittat, då tror jag att det vore ett problem. En annan råvara där det händer saker, det är ju oljan. Där har vi ju fått lite nyheter att följa upp. Precis, OPEC har haft möte i helgen, man pausar produktionsökningar för första kvartalet, men man går vidare med utökningar i december. Förstod jag det rätt då? Ja, precis, men pausar framöver och det borde ju ge ett lyft i oljan, Men det har det inte gjort. Ett stöd möjligen till det alltjämt fortsatt svaga oljepriset. Oljan är ner 2,7%. Nu tittar jag på VTI i oktober månad. Har backat varje kvartal i år och fortsatt alltså så under hösten. Så det kanske krävs mer än så för att vända den här tuffa trenden för råvaran. Ja, för det är ju många som tror på fortsatt överutbud. Så även John Baffs som säger att efterfrågan på olja väntas falla kraftigt i Kina. We have seen in 2024 at projections of 2025 and 2026 a huge drop in the demand of oil by China. Very little growth, very close to zero if our numbers materialize. And there are one reason for this, but it has two sides.
One is that a lot of China's new passenger car fleet has gone electric, so you have huge reduction in demand because of the electric passenger vehicles. But there's another reason, also again related to transportation in China, that a lot of its truck fleet has switched from internal combustion engines that we use, of course, oil, to natural gas. Jag tycker det är spännande. Eldrivna personbilar och naturgaslastbilar. Minskar efterfrågan på olja strukturellt. Å andra sidan känns det som att allt fler biltillverkare lägger i backen när det gäller elbilar, så kanske är oljan här ändå för att stanna lite längre än vad man tidigare trott. Vi pratade också om prisuppgångar på kaffe och kakao som vi ju sett de senaste 3 åren. Och han tror att de här prisuppgångarna är här för att stanna. Against our expectations, we kind of thought earlier on, kind of 2 years ago, that that was a short-term event, as was the case earlier in the past events, and markets will find an equilibrium in the sense that supply will respond, etc. But unfortunately, we have not seen that. So we have seen this upward pressure for this year, and this persists. And that is something that, in our opinion, may be related to the longer-term effects of climate change. Långsiktiga konsekvenser till följd av klimatförändringar som han tror kommer fortsätta hålla uppe priserna alltså. You plant a coffee tree or cocoa tree stays for 30 years, and farmers do not have much flexibility there. They got stuck, so to speak. And that's contrary to the other crops, such as maize or soybeans, where farmers have the ability in 1 year to switch from one commodity from another. So there, the volatility, you have a dampening effect. You do not have that in coffee or cocoa and the other 3 crops. And that we may be seeing the sort of the strong impact of climate change and adverse weather events there. And that's why we have a feeling that there might be more permanent pressures, upward pressures in those commodities that come from 3 crops. Särskilt kakao är klimatkänsligt, särskilt i den del av kakaoproduktionen som sker i Afrika där odlingarna är dåligt organiserade, dåliga på att anpassa sig till förändrade förutsättningar. I Ecuador, i Sydamerika, så är min uppfattning att kakaoindustrin där har lite mer muskler, lite mer långsiktigt tänkt för att möta den här typen av förändringar. De är heller inte lika kraftigt utsatta. Så det är en väldigt tragisk bakgrund till den här spaningen om fortsatt strukturellt högre priser på de här råvarorna. Ja, verkligen. Då får man fortsätta räkna med dyrt kaffe och kakao. För och dyrt godis. Kom ihåg att vi har en Halloween-helg precis bakom oss. Godis är generellt sett 10,8% dyrare den här hösten än för ett år sedan i USA. Det handlar om stora pengar. Amerikaner lägger 7-8 miljarder dollar på Halloween-godis. Men i år sjönk andelen choklad i barnens Halloween-korgar från 52% till 44% just på grund av prisuppgångar för Intressant. råvara. Det brukar ju annars vara väldigt defensivt med godis. Gott är i alla fall. Vi avslutar med en skörderapport. 2025 var ett rekordår för skörden. Men EU sätter käppar i hjulen framåt. Det här säger Björn Wallin i Vattholma utanför Uppsala. EU håller ju på högsta nivå på att dra ner Europas förmåga att producera livsmedel och göra sig mer sårbart. På vilket sätt? Vi har hårda klimatmål som kommer skarpt om ett par år som innebär begränsningar i produktionen både utav insatsvaror, handelsgödsel och utav primärproduktion, jordbruk. Vi har frånhänt oss hela verktygslådan med genmanipulering, med modern växtförädling. Det har vi släppt till USA, Brasilien och så vidare. Vi har sagt nej till det. Och det kommer att straffa sig. Man måste hela tiden ha konkurrenskraft i sin produktion för att kunna vara hållbar i ett svårt läge.
Hela den intervjun i ett klipp med namnet Toppskörd med bitter eftersmak på e5.se. Intressant apropå klimatomställning och hållbarhet. Dels är det intressant hur klimatomställningen återkommer i många delar av råvarumarknaden hela tiden. Dels tänker jag på trender inom investering när det gäller hållbarhet där vi nyligen avskydde försvarsfonder och nu rusar in i dem. Kanske är det så synen på livsmedel som en försvarsmekanism, en uthållighetsmekanism i samhället gör att vi kommer byta syn på till exempel växtförädling och genmanipulering som man var inne på här. Det kan skifta fort så länge nationell säkerhet blir en faktor i det som tidigare var en hållbarhetsfråga. Mycket intressanta spaningar. Tack för dina, Gabriel. Och stort tack till er som tittat. Vi ses igen på måndag nästa vecka som vanligt. Vi ses då. Hej då! Du lyssnar på en produktion från EFN.